Camden 43 eller Fjorton 62 eller Fjorton 60. Janin och Rashid köper in 85 skoltröjor för 129. Så 129 kronor per styck. Så. De sålde 67 tröjor för 180. Så de. De sålde 67. Oj, 67. För 180 kronor. På de återstående tröjorna sänkte de priset till 119. Vad blir det då? 129. Så det här med 67. Så det var 62. 62 multiplicerar med 119 kronor. Så. Är det det? Hur mycket tjänade de totalt på affärerna? Så har vi 8. Nej, förlåt. Det här är fel nu. Det här är fel. Det var hur många tröjor? Det var den frågan. Hur många tröjor? 85 bara. 85 stycken bara. Okej, så har vi 85 subtraherar med 67. Så har vi 18 stycken kvar. Bra. Så har vi 67 multiplicerar 180. Så 12 060 kronor. Sen har vi 18 multiplicerar 119. Så har vi 2 142 kronor. Då har vi 2 024 14 000. Det är 2 kronor. Men vi måste ta bort också 129. Vi har 129 här. 129 multiplicerar med 85. Multiplicerar med 85. Så har vi 10 000. 10 965. Så har vi 10 965. Så har vi 7. 3. 2. 3. 3 237 kronor tjänade de.